Det kan vara bra att det finns ett ord som anger frånvaron av en vidskepelse, om det är en vidskepelse som många människor har. Det går helt enkelt snabbare att säga ateist än utan gudstro. Men det är precis det som är att vara ateist. Man saknar gudstro. Det finns de som saknar gudstro för att de på ett intellektuellt plan inte accepterar hypotesen att någon gud finns. Och det finns de som saknar gudstro för att de inte förstår konceptet med gudomliga väsen. Men oavsett varför man saknar gudstro så kvalificerar man inte som gudstroende, teist, om man saknar gudstro. Den som inte tror på Gud är per definition ateist, oavsett varför. Men det finns också flera problem med ordet ateist. Den som vill hänga upp egna värderingar av vad frånvaron av gudstro innebär skapar egna associationer till ordet ateist. Man kan tänka sig att man ställer upp ett krav som man anser att personen måste leva upp till för att få kallas för ateist. Och med egna små definitioner följer egna små spärrvakter som måste försvaras. Någon kanske inte utvärderat en specifik gudsbild och inte kan veta om man skulle acceptera den gudshypotesen och är därför inte en riktig ateist. Någon annan kanske inte är förmögen att förstå en gudsbild och är därför inte en riktig ateist. Men det här är ett feltänk. Bara för att alla bläckpennor är pennor kan vi inte säga att därför är också alla pennor bläckpennor. Alltså, bara för att alla som är skeptiska till gudshypotesen är ateister kan vi inte därför säga att alla ateister är skeptiska till gudshypotesen. För att hålla ordning på vad som är vad har vi tagit fram flera ord som beskriver förhållandet till gudomliga väsen. Man kan vara antiteist, religionskritiker, skeptiker, naturalist, stark ateist, irreligiös och så vidare. Alla dessa kan vara ateister, men om så kan det vara ateister av olika anledningar. Skeptiken kanske ifrågasätter evidensen som påvisar gudomliga väsens existens. Den irreligiöse kanske varken bryr sig eller är förmögen att förhålla sig till frågan. Men det är inte ens säkert att du är ateist bara för att du är till exempel irreligiös eller kritisk till religioner. Det enda som är säkert är att du är ateist om du inte tror på någon gud. Vi har nämligen att göra med en dikotomi här. Antingen tror man på Gud och då är man inte ateist. Eller så tror man inte på Gud och då är man ateist. Det finns inga fler alternativ och det finns inga fler nyanser. Det alternativ som faktiskt finns avser andra aspekter i personens förhållande till gudshypotesen. Man kanske förnekar att gudar finns. De nyanser som faktiskt finns avser troende. Man kanske tror lite, tror mycket eller tror olika. De nyanser som avser orsakerna bakom frånvaron av gudstro, ateismen, handlar inte om huruvida man tror eller ej. Det handlar om varför man inte tror. Påståendet att någon inte sympatiserar med Vänsterpartiet är sant för alla som inte sympatiserar med Vänsterpartiet. Om vi leker med tanken att vi har ett ord för att inte sympatisera med Vänsterpartiet, till exempel ordet äppelpaj, så är man ofrånkomligen antingen en äppelpajist eller så är man inte det. Orsakerna till äppelpajismen kan vara apolitism, högersympatier eller vad som helst. Orsakerna bakom sympatiernas frånvaro är en annan fråga. Och nu blir det uppenbart att blotta förekomsten av ett ord skapar ett problem. Kan man verkligen kalla ett spädbarn för äppelpajist? Ska vi verkligen sätta etiketter på ett spädbarn? Ska man verkligen kalla ett barn för ateist? Kan inte barnet få välja själv? Hon har inte tagit ställningen. Förmodligen är det inte lika motigt att erkänna det uppenbara faktumet att barnet inte är gudstroende om vi inte hade haft något ord för frånvaron av gudstro. Dessutom säger inte barnets nuvarande trosfrånvaro något om vilket ställningstagande barnet gör senare i livet, om något, vilket jag ännu mer anser illustrerar problemet med att ha ett ord som det helt okontrollerat kopplas värderingar till. En ateist hatar Gud. Ja, kanske det, men inte per definition. Ateister tycker att allt ska vara som i Nordkorea. Ja, kanske det, men inte per definition. Ateister äter småbarn. Ja, kanske det, men inte per definition. Alla som har kopplat en värdering av denna typ till ordet kommer att associera den värderingen till ateisten.
En falsk dikotomi skulle kunna målas upp genom att fråga någon huruvida han röstar vänster eller höger, eftersom fler alternativ finns. Man kanske inte röstar alls, eller man kanske röstar på ett parti som varken är höger eller vänster. Men gudstro eller ateism är en dikotomi. Tror man inte på Gud, så gör man inte. Och nu får vi stå ut med att det finns ett ord för frånvaron av gudstro, ateism. Jag personligen saknar gudstro. Jag har alltså samma förhållande till Gud som jag har till enhörningar. Jag tror inte att de finns. Trots att det finns två vidskepelser som jag inte besitter, är det bara den ena som har ett ord. Eftersom det bara är den ena som debatteras. Skulle jag leva i en verklighet där både gudstro och enhörningstro är ämnen på dagordningen, skulle jag både etiketteras som ateist och enhörningist. Inte för att jag hatar enörningar eller förnekar deras existens, utan för att jag inte har någon tro på deras existens.